Veckans Sparpodden gästas av Ludvig Rosenstam Åman och vi går igenom boken 101 tankar om aktier. En bok skriven av Ludvig, numera uppdaterad med 10 bonustankar. Och här har vi ett bibliotek av mentala modeller, tankevurpor och inte minst evigt lärande på hur vi kan bli bättre investerare. Och det går vi igenom och diskuterar mer i det här avsnittet. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden ny vecka. Denna gång sitter jag här igen med Ludvig Rosenstam Åman. Välkommen hit. Ja, tack så mycket. Du Kul att ha dig här. Vi ska snacka om din bok den här gången. Igen. Ja, precis. Ja, men det är faktiskt skyst att jag får prata om samma bok två gånger. Men, men Du har ju uppdaterat den. Det stämmer. Här har jag förvisso den gamla. Mm. Ja, men den kom, det finns ju en ny upplaga nu av 101 tankar om aktier. Det stämmer. Och Det här är en förbannat bra bok, Ludvig. Som Aha. du har skrivit. Men, det. Jag, gillar... det. Nej, men, jag tror att det är mer än jag som tycker det. för Det du har gjort här är ju att sammanfatta ganska många tankar. Så att, Du gör ju inget claim på att här i hittar du 101 or originella tankar. utan Det här är ju destillerat ner många av de här ganska viktiga tankarna att ha med sig. Eh, så jag, jag skulle nästan kunna säga att det här är 70 böcker komprimerat ner till en bok. Och det är ganska tacksamt. Ja, alltså det är min förhoppning i alla fall att man ska, och det är, alltså tanken är ju någonstans att det ska vara en intresseväckare också. Ja. Så man ska få upp det här intresset för att läsa böcker, det är någonting som jag brinner för, alltså, som ett bra sätt att utvecklas också. Så om det kan vara ett, en intresseväckare för att själv gå och lära sig mer och läsa några av de här böckerna eller andra böcker så är det ju fantastiskt. Jag håller verkligen med. Och den är ju i sig ganska lättläst, kapitlen är ju inte mer än en, två, tre, fyra sidor långa. Mm. Uh, och Där sammanfattar du många av de här stora tankarna som eller utfallsbias eller uh, lite olika uh, strategier, momentum, värde, tillväxt. En hel del om sparande, en hel del om långsiktighet. Men en, en fundering som jag slog mig, när jag läste, för jag har ju läst den nya. Mm. Vad är det som är nytt och uppdaterat? Det är alltså 10 nya tankar, så det är numera 111 tankar om aktier. Då. Men, men det heter fortfarande 101? Det heter 101 och 10 bonustankar numera. Man kan ju säga att jag har ju fortsatt skriva varannan vecka sen jag publicerade den här boken september 2019. Så det gör ju att jag dels så känner jag att jag har utvecklats på att skriva. Så Det har jag blivit bättre på. Så då vill jag bara gå igenom alltihopa och ändra i texten där jag känner att <kör> jag kunde skrivit bättre. Och Sen är det vissa saker alltså under de här... Jag har adderat en del studier, faktiskt från jämfört med den förra boken. för Jag har läst kanske hundra studier de här senaste två åren också. så då, då finns det ganska mycket intressant att ta av där. och Sen har det ju hänt en del. Jag har så här... En eh, ja, coronakrasch ja, däremellan. Och det refererar du lite till och lite Precis. studier på det där. Eh, så ja, nej, och, eh, alltså Jag tror ju... Jag utvecklas ju förhoppningsvis hela tiden och då känns det ganska rimligt att eh, boken är i det där formatet i alla fall. Att den är ganska enkel att utveckla också. Ja. Nej, men, och Det är tacksamt, för du har ju, du har ju ändrat lite ordningen och eh, liksom även uppdaterat några av de gamla tankarna så att mm. säga, och ytterligare adderat tio. Precis. Eh, var, var det tio enhetliga tankar liksom på något tema? Nej, det var en ny på varje tema. Okej, okay, en ny på varje tema. Så som jag ser det så är det ju tio olika kapitel med tio tankar under varje. Och ja. nu är det då tio kapitel med elva tankar under varje. Istället. Ah, okay. så, men sen så har jag försökt för en sån där eh, kommentar som jag har fått. Att det är lite svårt att, i och med att jag skriver om olika typer av principer och sådär. Så i och med att det inte finns någon sån här sån innehållsförteckning, eller vad blir det, så här, eh, alltså en sån här referenslista på slutet, om man säger, ja. där man hittar sidan för varje koncept, så gjorde jag så att jag la till det i innehållsförteckningen istället. Så nu är innehållsförteckningen, ja, då har jag lagt till koncepten också. För det är lite så jag vill att man ska läsa den. Man ska kunna bara plocka upp den, om det är något koncept som man funderar på, ja. och så bara hoppa direkt i det. Inte nödvändigtvis att man då läser den från första till sista sida, utan och Det är så jag själv använder den här. Jag kommer ihåg när jag läste den första gången 2019, så tänkte jag att det här är en sån här bok man borde läsa. Varannat, var tredje år, bara för att fräscha upp minnet. Men kanske än bättre nu när vi sitter och pratar, tänker jag att det här är en, sån, det är en referensbok, jag ska plocka upp den när jag vill förnya mina tankar kring mentala modeller. Och så kan jag lätt se där, 80-20 principen, eller jag kan se 5 varför, eller återgång till medelvärde, eller covid-matrisen. Och Just det, Vad var den där Covey-matrisen? Så kan jag lätt liksom hitta den sidan, hitta det konceptet. Och då handlar ju det om vad som är urgent och vad som är viktigt. Och man ska försöka hitta det som är viktigt, men inte urgent och mm. lägga fokuset där. Precis, Det är ju egentligen en pro produktivitetsmatris det där, det är ju Stephen Covey. Han skrev den där Seven Habits of Highly Effective People. Yeah. Men, och det gillar jag ju också. Det är någonting, Egentligen så fick jag den inspirationen från Morgan Housel, alltså Way Back. då. Yeah. Alltså just att han är väldigt bra på att ta ett koncept från ett helt annat område och sen applicera det på aktiemarknaden. I och med att jag varit intresserad av alltså den här typen av karriär, alltså produktivitet och beslutsfattande och hjärnans funktioner, så, så försöker jag ändå ta en del sådana modeller och applicera det på aktiemarknaden. Och så. Men just den här covid matrisen det handlar om att det finns vissa aktiviteter då som är viktiga och sen så finns det vissa som är akuta. Och Sen då har han gjort en kvadrant kan man säga, så då är det de som är viktiga och akuta och så finns det de som är viktiga men inte akuta och sen har vi då inte viktiga, in, akuta, inte eh, viktiga och inte akuta. Men det som är grejen, alltså man vill inte hamna i den första. Den första är ju då det som är viktigt och akut. Där vill du egentligen inte vara, för det handlar ju ofta om att du måste släcka bränder hela tiden. Så du vill egentligen vara i den här andra. Du vill vara där det är viktigt, men inte akut. Ja. För då kan du snarare då fokusera på att planera, sätta upp strategier. och Det är ju sånt då som gör att du inte hamnar i ettan. Och Då kan du jobba mycket mer eh, långsiktigt genom att vara i den. Och det jag har gjort är då försökt att fundera över vilken typ av information som kan hamna i de här olika eh, rutorna. om man säger. Och På aktiemarknaden så har jag ju satt, ja, dels viktigt och akut... Alltså jag skriver ju, boken är ju för en långsiktig investerare, men där har jag ju satt kvartalsrapporter till exempel. För även om alltså det är viktig information men eh, ja, nu pratar jag om viktig och inte akut, den första. Eh, det är viktig information, men det behöver ju inte vara... Alltså, du ska inte agera på den informationen alla gånger. Alltså, är det så att ett kvartal är sämre, så behöver inte det betyda att du ska sälja aktien för det. Du kanske får vänta en fyra kvartal. Och, samma, och sen då på eh, ak, inte akut och viktigt, den, den, där man ska vara, där har jag satt mera som att läsa historiska årsredovisningar för att få en uppfattning om hur själva branschen är uppbyggd, vilka konkurrenterna är. Samma sak med då böcker och vetenskapliga artiklar. Alltså Det här är saker som gör att du kan bygga en långsiktig strategi och du kan få en eh, förståelse för olika bolag. Och, så där. Ja. och det där är ju det du på andra ställen refererar till, det här evigt aktuella. Mm. Eh, inte bara läsa det aktuella. Ja. Och, och de eh, ganska oviktiga sakerna är ju alltifrån liksom nyhetsuppdateringar mm. till så där, för den långsiktiga investeraren så är det där inte ens viktigt, det kanske kan påverka kursen lite lätt vissa dagar men över en längre tid så kommer det inte spela så stor roll. Mm. För just det här med oviktigt och akuta så satte jag ju alltså, nyhetssajter och sådär. För det blir mycket rubrikfokus där. Så Rubrikerna kan få saker att verka akuta, men det är oviktigt för en långsiktig strategi. då. Ja. Så äh, ja, men Jag tycker att det där är en intressant modell. och, bara, och Jag gillar ju det här mentala modeller, tänker men det har vi pratat mycket om tidigare. Alla våra böcker som vi gått igenom ja. har ju den typen av principer. Och, och, och Det är ju det jag själv gillar mycket mer för att du har samlat många mentala Modeller, både under liksom kategorin mentala modeller, men jag skulle ju vilja hävda att vissa andra tankar faller in under mm. olika principer som har med mentala modeller ja. att göra. Sen är det ju inte helt tydligt om man pratar om tankefel, som jag väl att kalla det då kognitiva biaser och ja. mentala modeller. De går ju ihop delvis också, ja. men eh, genom hela boken så kan man väl ändå säga att mentala modeller och tankefel är ju någon typ av grund för hela boken. Ja. Eh, och det är de två första kapitlen också. Men det är också bra, kändes bra, att ha det som separata kapitel för att man ska få liksom, en ja. tydligare förståelse för ja, men, ja, men det. Och det gör du rätt i, för att under de här tankefel så hittar man ju då liksom survivorship bias. Eh, eller, eller, vad kallar du det på svenska? Eh, där kallar jag det för överlevande bias. överlevande bias, ja, just det. Och eller sen förlust aversion. Ånger aversion. Det finns ju ett helt gäng som de, många har talat om tidigare. Yeah. Men det jag skulle komma till var mentala modeller, det är ju någonting man ska liksom försöka samla på under hela livet. Mm. Det är ju någonting du och jag har inspirerats mycket av, Charlie Munger. Mm. Eh, och det är så jädra viktigt och jag inser det varje liksom, år och ju mer tiden går hur, hur mycket lättare saker blir när man har olika verktyg att försöka liksom, tolka in informationen för det får man förstå att all information handlar om att tolka det ska in i min hjärna och processeras. Men har jag lite olika modeller så kan jag se saker från lite olika infallsvinklar. Och som investerare är det ju, det är ju allt. Alltså att försöka förstå och tolka information och våga se på det i olika perspektiv. Eh, annars så blir det lätt att man bara springer efter en sak och, och inser ganska snabbt att det där kanske inte funkar. Ja, exakt. och Det är ju också ofta då man drabbas av de här olika tankefelen. Confirmation bias är ett ja. perfekt exempel på det. Just det där att om man inte ser saker från olika perspektiv så blir det väldigt enkelt att du fattar tag i första möjliga sanning och sen så hittar du försöker hitta information som bekräftar det hela tiden. Ja. så ja. Men nu när du liksom har skrivit den här och du fortsätter ju att skriva lite sådär, är det här alla de 111 liksom viktigaste tankarna? eller finns Det fler? Eller? Det finns tusentals. Ja. Skulle jag säga. Det är ju så. Um, sen så vet jag inte om det här kommer att vara... Den, nej, den, den där kommer säkert att uppdateras ännu mer. Ja. Men, um, men det är ju kul också. den dagen vi har liksom 200... Ja exakt och Jag skulle 300. sitta här i 3–4 timmar. <laughs> Jag ser fram emot det där. Mm. Nej, men det är ju, du säger ju det någonstans i början också, eller jag tror det är just att det här är hundra tankar som är bra med sig, men det är inte alla tankar. Men jag skulle ändå vilja hävda att du har lyckats liksom komprimera ner ganska av många av de här stora, viktiga. Ni som kikar på Youtube ser ju att jag har liksom ganska många böcker här, och, och det finns många fler böcker. Vi har gjort många bokpoddar. Jag tror att de flesta av de poddarna vi har gjort har liksom någon tanke här i. Mm, ja, men och det ska man också säga. Alltså, de här poddarna som vi har gjort har ju inspirerat den nya boken. också. Alltså, ja. Jag har tagit in mycket av det. I och med att med När vi har gjort de här poddavsnitten så har man ändå gått tillbaka till vissa böcker. Och sen När man ska presentera det i ett sånt här format Känns det som att man måste ändå gå in lite mer på djupet. Och fundera ja. över saker. Så Det har ju liksom inkorporerats i den nya boken. Så Det får jag tacka dig för. Då, att, ja. Varsågod. Ja, ett bidrag till 101 tankar om aktier oh. 2.0. Oh, tack så mycket. Du är ära. Vilken ära att få vara, vara med och påverka indirekt i, i liksom dina Precis. tankar. Precis. Men du Ludvig, liksom nu när du sitter och skriver det här, kan du alla de här nu? Känner du att du är liksom... Uh bulletproof mot eh, olika tankefel? Nej, men det där är, faktiskt en, jag tycker det är intressant, för när man eh, kollar på Daniel Kahneman, då, han är ju 87 år gammal idag och han har ju ägnat ungefär hela sin karriär åt att studera de här tankefelen. Det är ju han som egentligen har myntat konceptet med kognitiva biaser. Och När man frågar honom då om han är bättre på att hantera dem än andra, så svarar han ju nej på den frågan. Så det är ju inte så hoppfullt för dig och mig, då, Alex. Men, men nej, så verkligen inte. Alltså, även om man känner till dem, så tenderar man ju att göra de här ändå. Enda sättet egentligen att försöka motverka det. Alltså Visst, man kommer kunna motverka det delvis genom att känna till dem, ja. såklart. Men äh, det bästa sättet är ju att ha någon typ, typ av system, eller en tydlig strategi och investeringsprocess. Då. Ja. Det är det som gäller. Och Jag tänkte att det var lite det vi ska lägga tid här i den här podden att mm. reflektera över några av de här tankarna som vi själva vill jobba mer på. Mm. För att, jag kan ju ärligt säga också att jag har ju läst både den gamla och den nya boken och jag kommer att återkomma till de här tankarna från tid till annan bara för att uppdatera mig. Men jag kommer aldrig bli liksom helt bulletproof mot dem, mm. utan det är bara en, en del av att vara människa. Mm. Men eh, några som stack ut som jag tyckte var eh, rätt intressanta, eh, som jag vet att jag själv behöver jobba på, det är det här konceptet med beteendegap. Mm. Den är ju eh, rätt spännande, att det går att förklara en del av din avkastning, den är tack vare ditt beteende. Eh, jag har för mig att du lyfter exempel så som att de absolut flesta fondspararna har en lägre avkastning än vad fonden har. Och då tänker man sig. här, men vänta nu, de har ju köpt fonden, hur kan de ha en lägre? För att de har tradat fram och tillbaka. Mm. Sålde på botten, ökade på mer efter att det har gått upp. Så här typiska investerar beteende. Mm. Ja, det, alltså, det finns ju många studier som visar på det där. Just att om man kollar på genomsnittsinvesteraren i en fond och sen så jämför man det med fondens avkastning så är det inte den samma. och Det kan man också se om man kollar på Kollar man på en global fond över en 20-årsperiod och sen så kollar man på in och utflöden ur den där fonden, så följer ju börskursen följer ganska tydligt de där in och utflödena. Så det kommer in mycket pengar på vägen upp och sen så kommer det ut mycket pengar på vägen ner och då blir ju såklart att genomsnittet blir ju att ja. de, de kommer förlora på det. Sen så gäller det ju inte alla, men det är ju som sagt ett genomsnitt. då. Men det är också intressant för just det här med beteendegapet. Att alltså när man då eh, pratar om Eh, vilken avkastning man kan förvänta sig som investerare. Då pratar man ju ofta om vad börsen har gett historiskt, så kanske 10 för Stockholmsbörsen, 7-8 för ett globalt index. Och Så antar man att det är den avkastningen som investerare kan förvänta sig om de till exempel investerar i ett globalt index. Ja. Men eh, det visar ju de här studierna då att den avkastning som man kan förvänta sig är kanske 1-2 procenten procentenheter tillvägre än så för att man gör den här typen av misstag. Och eh, Man måste alltså stänga det här beteendegapet då innan man kan nå upp till eh, börsens avkastning. Ja. Och det är bara liksom att svälja att du som investerare, du påverkar ju din egen avkastning. Mm. Man tänker ju att börsen ger mig vad börsen ger mig. Liksom. Och det är ju sant till en viss nivå, men hur du agerar under din liksom börsresa, det kommer att tillskriva dig eventuellt lite fler avkastningsprocentenheter, eller kommer att dra bort en del. Mm. Och det är väl framförallt dra bort en del som man ser då liksom på många studier. Ja, men, men jag tar även med mig att det, det går ju att tillskriva sig fler procentenheter. Mm. Men då behöver du bli en duktig investerare, du behöver liksom hitta din strategi, följa den konsekvent, leta bra bolag och så vidare. Och så vidare. Mm. Det är lite andra kapitel. Men... Och jag jag bara tycker att det där är intressant också, just för det här har ju någonstans att göra med aktivitetsbias också. Ja. Alltså vår tendens då att anta att vi uppnår mer genom att agera än om vi inte gör någonting. För det är ju naturligt. ofta är det ju så. Vi måste göra någonting för att uppnå ett resultat. Men den här typen av studier visar ju att det är tvärtom då på börsen. Vi uppnår mer genom att göra mindre. Och, och den är ju också en sån där grej som jag själv... Alltså man, man blir så, Det är så svårt, för det händer så mycket på börsen. och Det är så lätt idag att gå in och utvärdera portföljen. Fundera på ska jag inte liksom köpa lite mer, ska jag inte vikta om lite. Man måste hålla sig ifrån det där. Sittfläsk, mm. det är liksom en av de bästa strategierna kanske på börsen. Mm. Bara ta det lugnt, Ut utvärdera liksom informationen. Kommer inte ihåg vilken det var nu igen, men det var ju någon annan som du pratade om. Att, så här, eh, jag har för mig att det är den här med eh, att våran eh, liksom, attention span och eh, beslutsförmågan blir ju liksom... Eh, willpower är ju bara så mycket av. Och Fatta helst inte beslut sen på dagen. Mm. Om du nu har beslutat dig för att sälja, vänta en, två dagar innan mm. du gör det så hinner du liksom utvärdera och resonera liksom lite mer. Ja, det finns en, en klassisk studie om det där. Det, jag ja. tror det är israeliska domstolar. Där det Det var, det. Ja, det var ja. Alltså, de skrev beslut om frikänningar i... Jag tror de kollade på ett. 1112 eh, domslut och det visar sig att de flesta, det är väldigt många som blir frikända på förmiddagen, men sen på eftermiddagen så är det färre och färre, eh, just för att ja energinivåerna går ner. Ja. Ehm, ja, men just det här, och det kan man väl också tänka sig, att de som trader till exempel. Nu är det också olika, jag vet inte om jag skriver om det konceptet, men det finns ett koncept också som heter biological prime time. Alltså det finns en tid på dagen när de flesta känner att de är mest kreativa, har mest energi och så där. Och visst, det spelar ju in, men oftast är det ändå så att de flesta har mest energi i början av dagen och sen så kommer det sacka av lite, så en trader då som har suttit hela dagen kanske inte ska fatta de viktigaste besluten och ta de största riskerna i slutet av dagen. Nej. Och jag själv, egentligen liksom, jag är ju ganska mycket morgonmänniska, så jag älskar ju att gå upp tidigt och läsa. Ja. För där är jag som mest alert. Exakt, jag är liknande. Och egentligen är ju det innan börsen. Nu, nu liksom använder jag den energinivån mycket för att just läsa. Mm. För då brukar jag liksom sitta och, och ta till mig informationen bäst. Mm. Men det är en bra påminnelse att försöka hitta när har man sin bästa liksom beslutsfattarförmåga. Också, det är väldigt bra för att vara så produktiv som möjligt också. Ja. Alltså Att hitta de där timmarna och göra dina svåraste uppgifter då. Ja. Och det går ju utöver bara investeringar mm. så att säga, utan i allmänhet. Men Finns det någon, någon tanke sådär som du reflekterar lite mer över? Som du vet att du behöver jobba lite mer på? Alltså jag, jag tror ändå att confirmation bias är ju en sån där som den är så enkel att jag tror det är så enkelt att göra, alltså att drabbas av det, fast omedvetet. Och jag har faktiskt ett exempel som är ett ganska simpelt. men Det är egentligen från förra veckan. Det var när vi fick inflationssiffror från USA ja. som var 6,8 year over year för november. Och ja, alltså det var vissa som trodde att den siffran skulle vara på över 7 till och med. Men konsensus var 6,8 Men jag hade hört den här siffran på 7 och bara antog att konsensus låg på 7 Och Sen när vi fick ett utskick, vi får ett utskick på morgonen från danska Markets då, och då hade de skrivit om just inflationssiffran, och jag läste det som att... ja men... Det var under konsensus. De här 6,8 procenten var alltså under de här 7 procenten som jag hade antagit. och Sen så sa jag det i vår podd också, att ja, men det här var ju under konsensus. Ja. Där vi är rättade av Maria. Det tror jag att hon är med, så att hon ja. säger ifrån när jag säger korkiga <laughs> <qualquer laughs> saker. Men i alla fall, sen jag gick tillbaka och läste det här utskicket, så var det inte det de hade skrivit. Nej. De hade skrivit att eh, ja, alltså, takten, månadstakten i inflationen hade ju minskat. Då ju. Men på något sätt så hade jag bara... Men jag tror att det, där, det är egentligen ett ganska simpelt exempel. Men det, det, det fick mig att fundera över hur ofta det kan vara så att man faktiskt helt omedvetet gör en sån sak. Man bara skummar igenom någonting och antar att det som man redan trodde är det som står där. Eh, så jag tror att den, den får man vara ganska... Eh, den, den får man vara jätteuppmärksam på, och den får man ju också acceptera någonstans, att de där misstagen kommer att göras. Mm. Uh, bara se till att isolera dem, att de inte blir för liksom, omfattande. Mm. Nu är ju det ett ganska simpelt exempel, ja, Så. Men, men en del kan ju fatta livsbeslut, mm. politiska val, liksom mycket sånt ja. på confirmation Precis, bias. Och det... Du har redan byggt en uppfattning, ja. jag tror att det här är sanningen. Och Sen håller jag mig till det. där liksom. Och Det är det som är bekymret med sociala medier. idag just det här. Att ja. Om man har en väldigt stark åsikt om någonting så är det ju inga problem att få den bekräftad och känna sig att man är världens smartaste människa. För Du får ju hela tiden mer av den informationen som du har visat intresse för. Så, och det där, Jag tycker man kan se det också bland förvaltare och investerare generellt. just det här. Att Det är väldigt enkelt att man hela tiden försöker samla Samla in den datan och information som då bekräftar det man redan tror. Jag tror att alltså, hade, man bara, hade man haft ett väldigt starkt case då hade man ju tjänat mycket mer på att bara prata om alla problem med casen. Ja. Men det där är ju svårt, såklart, och det kanske inte är helt uh, rimligt heller att man bara sitter och snackar ner casen man tror på. Nej, uh, man får ju komma ihåg att vi behöver ju ha en uppfattning om saker liksom, för att kunna fungera. Mm. Ja, det är bara att man behöver vara bekväm med att hela tiden vara flexibel och utmana ja. den. Det tar ju lite willpower varje gång du ska liksom ut utvärdera ja. din givna sanning. Så, att, så som jag själv försöker förhålla mig till det är ju att jag har accepterat att jag kommer att göra en del sådana tankeburper. Det, det måste man ju bara göra. Även Kahneman liksom accepterar mm. det. Men, men, men vilka gör du då? Ja, men de där gör jag jättemycket, alltså confirmation bias. Säkert liksom tio fatala misstag varje dag. Men jag försöker isolera dem så att jag mm. inte baserar några livsavgörande beslut. Inga stora beslut. Då måste jag liksom fånga in andras perspektiv. Bara för att säkerställa att, ja, men nu, liksom, okay, kan man se på det här på något annat sätt? Men även där, det, det går ju aldrig att få den objektiva mm. helhetsbilden. För att, Även vad andra tycker är ju, de kan ju också vara färgade av confirmation mm. bias. Men just den här principen då, att försöka argumentera emot sin egen åsikt innan ja. man har en egen åsikt själv. Det är Charlie Munger då, Han ja. säger det. Jag får inte ha en egen åsikt innan jag kan argumentera emot min åsikt. Ja. Lika bra som jag kan argumentera för den. Strong opinions, weekly held. Mm. Den, är, den är väldigt bra. Den är jättebra. Men den, och den, den, den tycker jag är så verkligen bra, men den är så jävla svår. Att hela tiden våga utmana, våga utmana. Mm. Men eh, ett sätt att bli lite bättre på det där skulle ju vara att anteckna. Eh, mm. Och det är en, sån, en annan sån här eh, tanke som jag vet att du pratar om under självinsikt, mm. att hela tiden dokumentera ner. Vad tycker jag och varför tycker jag det? Och där är ju Ray... Framförallt om de aktier. Liksom. Ray Dalio är ju någon typ av förebild för det, om man säger generellt. just det här. Att Han har ju byggt hela sin organisation på de principerna att man gör misstag och sen så reflekterar man över misstagen och sen så då, ja, utvecklas man till nästa gång och sen så gör man den där processen om och om igen och försöker då ja, skriva ner principerna och skapa principer utifrån. Ja för det, det hänger ihop med det här med att självskatta sig och vara efterklok. Mm. Uh, det, det blir så lätt att liksom hela tiden se, ah, jag borde ha gjort så, jag borde ha tänkt så. Men, du hade kanske inte förutsättningarna, men om jag hela tiden dokumenterar vad jag skriver, vad jag tänker, vad jag tycker, liksom, då kan jag falla tillbaka på det. Och sen vill du ju till att man inte heller själv går in och i, i liksom, man accepterar det man har skrivit. Att, jag, jag, jag var inte klokare än så. Mm. Det, det är en jobbig insikt ibland. Mm. Men uh, men då vet jag det i alla fall, så yeah. får jag leva med den bristen. Mm. Men det, och det är ju också så ju Man ska ju inte vara rädd för att göra misstag. Ja. Det är ju väldigt viktigt. Det känns som att det kanske är mer av en sån kultur i USA jämfört med i Sverige. Mm. Ja. Att man pratar mer om de misstagen man har gjort. Det är okej man, ja, man gick i konkurs några gånger, men man kämpade på och man, man försökte lära sig av det. Men just det här att hela tiden försöka... För det är egentligen så vi lär oss. Alltså, Genom att göra misstag, så lär vi oss från ja. tidig ålder. Så man ska inte tappa det. där ja, Jag har reflekterat över den någon gång så här att just USA, den kulturen, är mer misstags-okej. -okay. Det är ju den svenska delen i mig som gillar hur vi tänker här. Att det känns ändå som att misstag är okej okay i Sverige, men det behöver kanske inte vara så fatala misstag som konkurs. Mm. Om det gått så långt det finns ju En del som liksom sätter bolag i konkurs 7–8 gånger innan de får till det. Och Då kan jag också vilja hävda att vänta nu, det här kanske tog lite väl lång tid för dig att lära dig av din, dina misstag. Ja. Så att, men det är ju svenskheten i mig som gillar den svenska modellen av att okay, begå misstag, men begå inte så fatala misstag. Men sen kan det väl också vara det att de där som då, det är någon typ av survivorship bias. där, så De som har lyckats ja. i USA, de lyckades aldrig i Sverige för de vågade inte begå de där sju, konkurserna. Eh, alltså, ja. Men eh, det är svårt att säga. Det är svår, svårt att säga. <laughs> men du, eh, en sak som jag bara tänkte på är ju coronakrisen. Ja. Alltså för Där känns det som att där gjorde man en del eh, tankefel. Det gjorde man absolut. Ja. Jag var en av dem som tänkte att ah, det här här kommer säkert pågå liksom, eh, nu, Den här krisen kommer hänga över. Eller så, det tänkte jag. Ja. Det har den ju gjort. Vi, nu sitter vi och spelar och in det här 18 månader senare. Eh, det är ju snart 2022. Vi kallar det för covid-19. Så att den där virus-sjukdomen har ju hängt kvar länge. Men ur ett börsperspektiv hade man ju aldrig vågat chansa att det skulle liksom ja. gå upp så här mycket. En viktig poäng där bara. Nu sa jag att då gjorde vi tankefel. Det är ju inget mm. verb, -tankefel, utan det är något som finns inom oss. Ah, så Det var just. inte men eh, det, det bygger ju på evolutionsteori också. Ja. Konceptet att vår hjärna, alltså Homo sapiens, är ungefär 200 000, 250 000. Och gammalt, vårt släkte då, och fram till för ungefär 12 000 år sedan skriver Yuval Noah Harari att då är det som jägare och samlare. Och Det är alltså under den tiden som hjärnan utvecklades och då är det ju såklart så att har vi utvecklats i en så totalt annan miljö mot den som vi lever i idag så kommer ju de hjärnans normala beteende inte alltid vara till fördel, eh, varken i vanliga livet, alla gånger, eller på, verkligen inte på börsen. för Vi är ju mycket kortsiktiga. Alltså, hjärnan är mycket skap för kortsiktiga överlevnad för att spara energi till när vi behöver den. och Börsen tjänar du ju oftast då på att vara långsiktig. Ja. Så, ja. Det var ett väldigt äh, komplext sätt att säga att det är inte är fel <laughs> att göra tankefel. För, ja, ja. för, för det är ju någonstans Det är, en viktig, det är ett sidospår, men det är viktigt att man accepterar att det här är en del av dig. Det. Det mm. gör, ja, det är så du fungerar ja. som mänsklig hjärna. Precis, och det handlar ju snarare om att kunna hantera det, ja. alltså hantera att det är så, ja. än att du ska försöka förändra det, ja. tvinga bort någon annan typ av... Men bild. tillbaka till Coronakraschen. Mm, just det. Då. Vilka tankefel hände? Mm. Eller vilka tankefel liksom observerade du? Ja, alltså om man, hos mig själv då, så är en sån sak är ju ångeraversion. Det är ju det här konceptet att vi vill inte köpa bara för att se någonting gå ner och vi vill inte sälja bara för att se aktiemarknaden gå upp. Det är väldigt jobbigt för oss att ha den här känslan att jag skulle ha gjort som jag tänkt från början. Jag skulle inte ha investerat alla de där pengarna på toppen och nu så förlorade jag massa pengar. här. Så den kände jag av själv, för när man är väl, alltså mitt inne i den där nedgången, så, så i efterhand så, såklart att man skulle köpt på sig mycket mera. Men sen när vi var nere där 25–30 eh, alltså då satt man ju bara och tänkte att ah, men det här kan ju falla 30 till. Det var väldigt enkelt att tänka så. i alla fall. Så alla Då känner man sig dum om man går in med, och liksom, in med allt man har där på botten. För att tänka Om det faller 30 till. Då har jag missat det här fantastiska tillfället sen att köpa ännu billigare. Ja. Så jag tror att just ångerrevision vid det tillfället. Ja. Jag ska ärligt säga att jag kände den också. Jag, köpte ju, jag började köpa rätt mycket under sportlovsveckan. Mm. Då, då föll det ju ganska kraftigt och då, liksom, då kände man att oj, det här var ganska ovanligt kraftigt vad man reagerade på det. Då, sen blev det ännu mycket mer. Mm. Jag köpte lite även två veckor senare när det liksom föll. Det här är väl i början på mars. Mm. Mm. Men sen skulle det ju liksom bottna ut totalt där 12. Och hela vägen fram mot typ 23. 20, 23 eller, ja. Så att jag, jag var alldeles för tidig in och då kände jag också den där ånger... Eh, liksom, ah, Vad dumt, mm. och nu vågar man inte satsa ännu mer för att det skulle ju kunna fortsätta. Yeah. Men då ska man ju komma ihåg det här med krisinvestering. Mm. Det skriver du i En Tanke också. Yeah. Jag önskar att jag kom ihåg det, men det gjorde man ju inte där mm. då att Risken på börsen går ju ner när börsen går ner. Mm. Och risken på börsen går upp när börsen går upp. Det där är något som Howard Marks skriver mycket om också. Ja. ja precis men också Det som jag tyckte var en sak som jag brukar prata om just i förhållande till det här när portföljerna gick ner kanske en 30 eller ett index gick ner 33 i USA, eller kanske ja, där någonstans, och också på Stockholmsbörsen. Tror jag. Men i alla fall det som, det var ju Nick Medjuli som är en aktiebloggare, han skrev om det där, alltså om börsen har gått ner med 33 då är ju det här konceptet att en, en nedgång kräver en större uppgång. Det klassiska är ju att 50 kräver 100 för att vara tillbaka igen. Men då om börsen har gått ner med 33 så kräver det en uppgång på 50 och Då kan man ju börja fundera på ja, men hur lång tid tror jag det tar innan börsen har återhämtat sig igen. Så börsen har börsen gått ner med 33 procent, om jag tror att den kommer återhämta sig om ett år, då är det en avkastning på 50 procent om jag köper där nere. Och har den, tror man att den har återhämtat sig om tre år, då är det en avkastning på 14 procent per år. Har den återhämtat sig om fem år, då är det en avkastning på 8 procent per år. Så om du tror att börsen kommer återhämta sig inom fem år, när du är nere där 33 ja, då ska du köpa eller i alla fall behålla dina aktier. och Då får du i alla fall en avkastning på 8 per år. och Det är en ganska fin avkastning. Ja. Så det är en ganska bra sätt att påminna sig om att det är inte där man ska sälja, utan där, där ska ja. man... Ju, ja. och, och, och sen vet man ju, som liksom när man har varit med på börsen, att det är så enkelt och sen vet du att du även har den här optionen av att det skulle kunna gå fortare mm. och du får ännu bättre årlig avkastning. Men den formen, den formen var jättebra. Mm. Det, det var väl en uppdatering i boken? Ja, för Jag känner inte igen den från tidigare. Ja. Och formen i sig är inte jätteprofound liksom, eller någonting ja. sånt, men, men bara det här konceptet av att, okej, okay, börsen där, liksom, säg att man tänkte där mitten på mars 2020, att ja, det kanske tar fem år innan börsen återhämtat sig. För det var typ vad jag tänkte. Det skulle kunna ta 3 till år innan vi har gått igenom det här. Ja, men då borde det vara givet buy, för att det mm. kommer att ge mig ungefär liksom 8-10% mm. i årlig avkastning härifrån. Och nu gav det mycket mer. Mm. Så att, det... Attas att jag inte läste det mm. där och då. <laughs> ja, men jag, jag tror att det där kan vara ganska bra. Men sen också tillbaka till aktivitetsbias. Alltså Vårt naturliga sätt att lösa ett problem är ju genom att, att agera. Ja. Och På börsen blir det ju att paniksälja. Det är ju det som är problemlösningen där yep. nere på botten. Yep. Eh, så att den ska man ha med sig till mm. nästa kris. Eh, men än men en, en gång, liksom. när börsen går ner, då går risken ner. Mm. Kom ihåg det bara. Liksom. Och när risken går ner då vill du köpa mer. Mm. <laughs> Sen är det bara ja, minnesanteckning. Se mm. till att plocka upp det där när det är blodrött på börsen. Ja, det, men det är ju svårt det där just för historiska nedgångar kommer alltid se ut som en möjlighet. Men när man är mitt i nedgången så känns det bara som en risk att förlora ännu mer pengar. Så den, ja. En annan intressant, är ju det här, en intressant tanke är Förhoppningens paradox. Och där skriver du Det handlar lite om förhoppningsbolag. Och det var en del i boken som fastnade. med mig. Och det är, om du har 5 av ditt kapital i en aktie som du tror kan gå upp med 100 då kan du lika gärna ha 100 av ditt kapital i en aktie eller en portfölj som ger 5 avkastning. Ja, det blir samma i ja, absoluta det, det blir samma avkastning. Alltså Förhoppningsaktier... Ofta tänker många att jag har ett gäng stora, stabila bolag. det Är liksom en bra grund i mitt aktiesparande. Och det är det. Och sen kanske jag har den där lilla kryddan. Men jag låter den vara liten, så påverkar den inte så mycket hur min portfölj går. Och den kanske dubblar sig, eller den kanske tripplar sig till och med. Men har du bara gett den aktien 2, 3, 4 procent av ditt kapital, då kommer det inte ge liksom så mycket. Även om den går upp 1000 procent, ja, då börjar det påverka lite. Mm. Men tusen procent är en ganska ordentlig avkastning. Precis. Och, men Det som jag tycker är ännu jobbigare är ju då om man inte har några andra pengar på börsen. Säg att du, ja, du är rädd för att investera på börsen, men däremot så vågar du då satsa på de här riktiga förhoppningsbolagen. För du tänker, då, då blir det mer att du, du ser det som en trisslott i princip. Men om, du då, som sagt, om det då är så att du har 5 av kapitalet i något du tror ska gå upp med 100 Ja, men då kan du lika gärna fundera på att bygga en bra portfölj, som du ändå kan få ja, avkastning på hela kapitalet istället, istället för att de ska stå utanför börsen. Eller något sånt där. Så den, alltså just bara att vara på börsen över tid eh, är ju kanske det viktigaste eh, ja. till att börja med. Ja, men det är det, och, och att liksom säga ja, men all fine om du vill krydda, men förstå att det där kommer inte påverka. Mm. Jättemånga, vi har haft över hundra nya bolag till börsen. Det är ganska populärt att teckna IPOer. Om man ah, tecknar 5000 lapp eller 10 000 lapp, vad, vad spelar det för stor roll? Eh, för jag vet att är ändå bara får tilldelning på 2000 000. Men det, det är ju inte rationellt beteende, för även om du får tilldelning på 2000 och den aktien dubblar sig första timmen, det ger inte så mycket avkastning. Du är på hur stor portföljen är givetvis. Men, uh, oh. men i de flesta fall så är det en ganska liten del och du tar rätt mycket risk. Och du tänker så här, whatever, om jag förlorar de där 2-3 procenten som det utgör i min portfölj. Men då är det, det ditt beteendegap, då är det det som gör att det blir en-två mm. procentenheter lägre än börsens avkastning. Ja. Och sen just det där att man fokuserar, att man lägger så mycket tid på det där. Alltså, hade du hellre lagt tid på att ha en vettig strategi som du följer, så kanske du hade kan skapa en där extra avkastningen på det sättet istället. Um, så ja, uh, just det här med att investera i förhoppningsbolag utan att göra någon djupare analys känns ju inte som rätt väg att gå då, tyvärr. Nej, det är det absolut inte. <laughs> så undvik det. Eh, expertgeneralist, den vet jag var med i den gamla boken också, mm. men det är ett sånt där... Eh, det är någonting man behöver påminna sig om, att i den här mer komplexa världen vi lever i, så gynnas man av att vara både lite expertgeneralist och att man gynnas av att kunna ta sin nischkunskap från flera olika områden, addera ihop det till en ny större, ny färdighet. Så att säga. Eh, det är någonting jag försöker jobba på mer och mer. Att, här, jag behöver inte vara den absolut liksom, smartaste i ett område och jag behöver absolut inte heller vara den liksom, mest pålästa i alla områden. Utan hitta ett gäng områden som är ganska duktig och så addera ihop det där. Mm, det är lite 80-20 principen. Det är lite 80-20. Och också, um, vad heter han nu igen då? Som har skrivit om det här med talent stacking. Det är han som har gjort den här tekniska serien ja, det, eh, Scott Adams. Scott Adams ja. han, han skriver om det här att han var inte bra på någonting egentligen. Men han tog några så här eh, medelfärdigheter hos honom själv och buntade ihop honom till att han blev speciell. Och det är så han har gjort en karriär med den. Så jag tror det, men sen så är det ju inte det för allihopa. egentligen heller. Alltså just, jag tror att Både du och jag har nog ganska mycket generalisttänk. Ja. Men sen så finns det ju ett behov av experter också. Jag tänker som utvecklare eller programmerare. Men just ändå kanske då i och med att saker förändras så pass snabbt så kan det nog ändå finnas en fördel med att du inte specia specialiserar dig för mycket på ett område. Ja, men även där. alltså Ta ett Nordnet. Mm. Vi har många programmerare, vi är ju en internetbank, så vi yeah. bygger mycket tjänster. Uh, och vi, vi, det är ett problem att hitta liksom, programmerare, för alla vill ha dem idag. Mm. Men kan vi hitta en programmerare som är duktig på att programmera och har ett aktieintresse. Yeah. Wow! Liksom, då blir det magi. Mm. Än en gång det här expertgeneralist. har li, Ha har liksom flera olika perspektiv. Yeah. Baka samman. Då blir du mycket mer värd, på Nordnet i alla fall, om du är både duktig på att programmera och aktiekunskap, än någon som är den bästa programmeraren. För Den, den liksom kan inte relatera till våra produkter våra tjänster vi skapar. Så att eh, jag tror att precis som du säger, vi, vi har lite mer generalisttankar i oss, men jag tror att för de flesta där... Alltså försök hitta både lite expertgeneralistmentalitet... Du, det du sa innan var ju ett bra ja. exempel på 80-20-principen också. Ja. Just det här Att du inte känner att du behöver bli bäst på ett område utan det räcker med de här 80 procenten, ja. för oftast så kanske det är det som Ja, det beror på hur man vrider och vänder på det. Om det är de där, ja, antingen så är det att du, du, försöker uppnå 20, alltså du fokuserar på 20 procent som ger 80 procent av resultaten. Men det kan också räcka med att du kommer upp till en nivå som är 80 procent. Det, det krävs inte de där sista 100 procenten. Det kommer inte ge så mycket effekt på slutresultatet. då Så fokusera på det viktigaste och fokusera kanske inte så långt att du slösar de där sista timmarna på att verkligen... Eh, ja. Nej, men verkligen alltså jag, det jag, I 80-20 principen, det jag lägger fokus på är i de här 20. Alltså, mm. Vad är det jag behöver göra för mm. att få, om det är 60% av resultatet till 70, eller 80 ja. eller 90. Det är lite whatever, men mm. hur kan jag... liksom För jag har bara så många timmar på ett dygn. Lägga så lite tid som möjligt, men ändå få så mycket output som möjligt. Mm. Det är ju vad 80-20 är för mig. Mm. Uh, och sen Ibland så räcker det med att man lägger 1 och får 50 tillbaka. Och Ibland behöver man lägga 20 av sin tid och få hela 80 tillbaka. Mm. Man, man ska inte vara för fast vid de där förhållandena, Nej. men det handlar om att försöka hitta det här minimal effort, maximum output. Mm. Och också att ett fåtal saker står för majoriteten av resultaten. Ja. Och Det är ju någonting som jag har funderat mycket på kring börsen också. Alltså just att ett fåtal bolag kommer stå för majoriteten av avkastningen över tid. Jag tar ett exempel där Henrik Besenbinder som har gjort en studie, den är från 2018. Man kollar på alla noterade bolag i USA mellan 1926 till 2016 och då var det 25 300 bolag där. Och Då visar det sig att då har alltså börsen, amerikanska börsen under den här tidsperioden har gett ganska exakt 10 i avkastning per år och en statsskuldväxel har gett 3 per år. Och Då visar det sig att de här 7 det var bara Ja, om man då kollar man då hur stor andel av bolagen har bidragit till den här överavkastningen på 7 och det visar sig att fem bolag har stått för 10 av den där överavkastningen. Sen tror jag det är 90 bolag som har stått för 50 och så är det 1100 bolag som har stått för 100 av överavkastningen. Så det är alltså 4 av bolagen som har bidragit till den här 7 iga överavkastningen mot en statsskuldväxel. Och det visar ju verkligen då, alltså, vikten av att Antingen, ja, det, det finns ju två alternativ. Ja. Antingen så hittar du de här bolagen som är de riktiga vinnarna. Och, eller så väljer du att diversifiera. Så... Och mellan raderna så läser jag att det första alternativet är ganska svårt att veta vilka är de viktiga vinnarna mm. kommande 10 år. åren. Exakt. Utan istället så gör man nog rätt i att i alla fall äga ett bra gäng olika bolag så kommer du snubbla över något av de där. Precis. Sen bara som ett exempel så har Apple tagit upp med ungefär 50 000 procent sedan 1994. Så hade du lagt alla dina pengar i den, så hade du, ju klart. Då hade du haft en väldigt fin avkastning. Men som sagt, om du då drar ett snitt över alla bolag, så är det ju jättemånga som blir förlorare. Ja, ja. Så alltså 96 procent av alla bolag under den här tidsperioden hade en avkastning som då genomsnitt i nivå med en amerikansk statsskuld. Liksom. Ja. Om man köpte när Forrest Gump pratade om Apple? Mm. Så. Det skulle man ha gjort. Det är, det är nog många som har tänkt den tanken. Mm. Men, så är det. det är kanske därifrån det kommer. Just 94, kan det vara, Jag tror att det kan, kan vara filmen publiceras ja. uh, Och Han blev ju redan i filmen liksom, väldigt rik på mm. det där fruktbolaget. Mm. Uh, mm. uh, det ser man. Uh, lätt att vara efterklok. Ja, det är så, så sagt. Precis. Uh, finns det någon mer, uh, mer uh, liksom, tankevurpa eller något sånt som du ofta tänker på? En sak som jag... jag bara ett sånt här personligt exempel igen. Då, var var nedgången i december 2018. Ja. Det gick ner ganska mycket. Det var, både, det var handelskriget mellan USA och Kina. Det var tillväxtoro. Tillväxten började takta ner och också Fed började höja räntan. De ja, skulle rulla tillbaka stora delar av obligationsköpen. Mm. De började nog, tror jag, inte liksom förnya dem. Men och Då hade jag just under den där perioden bestämt mig att köpa en lägenhet också, eh, vilket ju då gjorde att jag var tvungen att ta ut en del av pengarna på ur ja. eh, eller Det var så vid den tidpunkten. Och, eh, det, alltså, då bestämde jag mig för att dela upp det här kapitalet i två omgångar. så Det var i november som jag hade bestämt mig för det här. Så då tänkte jag att om ja, jag säljer halva i slutet på november och sedan halva i mitten på december. Och det var ju också då lite för att minska den här ångeraversionen. För tänk om börsen går upp, då vill jag ju inte sälja allting nu, utan då vill jag ju vänta och vara med om den där uppgången på resten av kapitalet. Då. Um, men grejen jag var ju den... skulle betalas typ i december? Ja, det var snarare så att jag, jag ville kunna vara med i budgivningar från och med nästa år. Alltså okay, från och med ja. januari 2019 när jag bara bestämt att då ville jag kunna vara med i budgivningar. Ja. Um, men i alla fall, det slutar ju med att ja, börsen går ju ner kraftigt. Den gick ner med 10 för 100, vet jag i december 20, 2018, vilket var en ganska djup nedgång då. Men eh, det slutar ju med att ja, jag skulle ha sålt i mitten av december, men då har man ju både lite ångraversion, men också kanske fördusna version där. Alltså, jag vill inte erkänna det här misstaget. att Varför Jag inte, såg så jag inte allt. Ja, I november. Så jag blev ju kvar med det där. Så jag stannade ju fram till typ botten. Jag tror det var, 26 december eller någonting som Trump sa, att uh, it's time to buy the dip. Och Efter det gick det bara upp. Men Jag tror att jag det typ den uh, 25, 24, 23. Någonting. Ja. Så... Aj uh, uh. då. Men uh, det var inte en jättestor del av kapitalet. Jag hade redan en del på tidigare, så det var, inte, det var inge, ingen jätte. så Men Men fortfarande. än men, men, en, en gång, du hade en tydlig process. Mm. Du hade bestämt för någonting som någonting var rationellt. Sen, det är så svårt att hålla sig till. Det är så, alltså det är så svårt att vara disciplinerad i de ja. situationerna. Mm. Om, mm. om man tänker så, och jag personligen tänker jag också sådär, ah, I mean, okay, låt det gå den här gången. Jag är generellt sett mm. ganska disciplinerad. Men det är, just, det är ju exakt de mm. där tillfällena, det är där du testas. Ja. Och jag har gjort eh, liknande misstag också. Så, så att, eh, det, ah. <laughs> det är vad det är. Ja, Men, men det är också det där just förlust att du inte vill erkänna en förlust. En förlust gör dubbelt sånt som en vinst känns bra, som Kahneman och Tvärsky kommit fram till. Då. och Det gör ju då att man inte... Dels vill man inte sälja förlustaktier i portföljen, för om man inte har sålt så slipper man realisera den här förlusten för sig själv. Man slipper känna den där smärtan. Då. Det får ju effekter i en nedgång också, att man, man vill inte erkänna sina egna misstag. Det var som vi var inne på tidigare, också, att det är väldigt viktigt att ta ett misstag och sedan försöka göra bättre ifrån det nästa gång. Ja. Men du bor i en lägenhet i dagsläget? Ja, jag så har en lägenhet. Du, du tog det igenom Ja, faktiskt. Så, ja. Det är skönt. Härligt. Du, och Lundqvist. lägenheten har ju stigit i pris. <laughs> det, har, det har gått helt okej okay Faktiskt, dig då. man får ändå så. Men uh, ibland ska man ha tur i utfallet också? Ja, precis. Det är också ytterligare någon tanke i boken? Ja, det är det. Process före utfall, det vet vi. Ja. Vi ska inte gå igenom alla tankar, för vi ska ju spara några till er eh, lyssnare som ska bli läsare. För den här boken borde ni definitivt skaffa er. Eh, den finns ju numera då i bokhandel. Precis. Och, ja, det är bara så och Bokus är det vanliga. Ja. Eller hos Bokförlaget. Köp där böcker finns. Men Ludvig, stort tack för att du kom hit och delade lite tankar. Stort tack för att du har skrivit boken och för att du uppdaterat den med tio nya tankar. Ja, tack så mycket. Och jag tror att det här avsnittet blev nog ganska annorlunda mot det vi körde för två år sedan. så det är värt att jag kom tillbaka. kan jag känna då i efterhand. Och i Tack för att jag får återkomma med jämna mellanrum. Ja, det, det är jag och lyssnarna som ska tacka, för det är alltid kul att snacka böcker. Ett evigt lärande. Jag vet att eh, Du pratade om ränta på ränta i lärande. Och Det får man genom att läsa böcker. Exakt. Man bygger kunskap på den kunskapen man redan har. Så är Det mm. Ja, det är fantastiskt mm. <laughs> Till er som har lyssnat, fantastiskt att ni fortsätter att lyssna. Du vet att Vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao!